Kör. Hej Rasmus! Där kan du det. På Eriksrund gymnasiet i Borlänge. Jättebra. Är det religionsdag? Representanter för många olika religioner gästar. Och så är Sveriges främsta cancerspecialister årsmöte i Gävle. 300 onkologer träffas i landstingsdirektören invigt Stad. Och Söderhamns teater visar ikväll musikalen Resistance som handlar om en pojke som kommer som ensam flykting till Sverige. Ikväll 18:10 ser du nästa reporter på Gävle Dag. Fler nyheter hittar du såklart på vår webb under dagen. I Godmorgon Sverige fortsätter samtalet med dagen gäst Ernst Billgren. Nu återstår bara för oss att önska en trevlig tisdag.